Martin Lorentzon, störtskön seger då mot Göteborg. Vad tycker du om matchen? Jag håller för första med, störtskön seger. Jag tycker det var en okej match, mycket kamp. Vi gör två riktigt fina mål som är oerhört skönt. De hade väl lite oflytt med vissa skott och så här. Men jag tyckte vi hade ganska bra koll på dem. Fick ni ut det ni ville få ut enligt matchplanen som ni hade innan matchen? Ja, det tycker jag väl. Något snarare i alla fall. Men vi vinner med 2-0 och ja, men jag tycker vi får ändå matchen lite där vi vill. Vi gör ett mål i första halvlek och kan hålla lite paus, riktigt skönt. Och sen får vi göra ett till andra som är riktigt förlösande. Och då det kändes ganska lugnt faktiskt. De hade några skott i första som sagt och sen i andra, så jag tyckte vi hade ganska bra koll på det faktiskt. Man kommer inte förbi AIKs försvarare på Råsunda så här långt. Nej, det är ju skönt. 2-0 eller 3-0 på Råsunda. Så det känns jävligt skönt. Och Ivan Torina gör en sån där fantastisk match igen. Ja, och det är skönt när man spelar back och känner att man har den tryggheten där bak och den pondus, så att han kommer ut riktigt stor och bra som han är, så kommer han ut på luftbollarna och gör de här fantomräddningarna på skotten, och det känns väldigt skönt att känna den tryggheten. Där framme är inte alltid de längsta eller mest kreativa anfallen, men De Banguras gör jobbet ganska bra också, tycker jag. Ja, det gör de. Alltså, absolut, de är ju riktigt bra fotbollsspelare. De gör väldigt bra jobb även defensivt också, som underlättar för backlinjen och mittfältarna. Och sen backar vi upp dem så gott vi kan i offensiven. Jag menar, de är ju trots allt två bara, så att de måste ju få lite hjälp också där bak. Men de är riktigt bra, absolut. Och som du säger, vi har inte de längsta anfallen, vilket vi gärna vill ha också, för det kan bli väldigt jobbigt annars, fram och tillbaka. Men vi är effektiva i lägena. Och du har prenumererat på högerbacksplatsen så här långt i AIK. Själv tycker jag att du gjorde en otroligt bra match idag. Vad tycker du själv om inledningen så här i Allsvenskan? Jo, men det känns bra faktiskt. Den förra matchen som var lite jobbigare än de andra tre matcherna. Elfsborg var ganska tunga, speciellt andra halvlek då. Men annars, vi har hållit nollan tre matcher av fyra. Och det känns väldigt bra faktiskt. Tack så mycket då, Martin, och grattis till en jäkla bra inledning i Allsvenskan. Ja, tack så mycket.